Och det är faktiskt så pass dåligt att det kan vara rent livsfarligt. Tjena YouTube och varmt välkomna tillbaka till garaget. Idag blir det en liten udda video. Vi ser en review på den här biltransporten. Ja, jag var faktiskt i full färd med att börja spela in en annan video på den här släpkärran. Och så slog tanken mig. Ja, har man köpt sig en biltransport så vart du än dyker upp med den här kärran sen så kommer du få frågor om vad kostade kärran? Hur mycket får du lasta på den och vad krävs det för körkort för att köra kärran? Även jag har fått de här frågorna varje gång vi har varit på Elmia bland annat. Och vart man än åker och du ska lasta av en bil så brukar många se att man har en hyfsat ny kärra. Och många är nog på GG och köpa en egen kärra. Och då vill man ju ha lite råd och sånt här och då kommer många ofta och frågar. Och nu har vi haft den här kärran i nästan 3 år och då tänkte jag att då gör vi en video på det här nu. Och så går vi igenom vad vi gillar med kärran och vad vi inte gillar med kärran. Och det är ingen sponsrad video. Vi har köpt den här kärran och vi har inte fått betalt för att tycka någonting. Och vi har inte gjort den här videon för att kasta ris på någon. Jag kommer läsa lite innantill på ett papper här så får vi hoppas att min fru redigerar in lite schyssta klippbilder på under åren vi har använt den här kärran. Märket heter Ansems AMT 2000 och detta är alltså en 2-tons kärra. Så kärran inklusive det du ställer på kärran får tillsammans väga 2 ton. Och den här kärran väger inte alls många kilon så man får lasta ganska så mycket på den här kärran ändå. Och själva kärran väger 335 kilo. Och det ger ju en max lastvikt på 1665 kilo. Så en 240, 740 eller en V70 är ju inga som helst problem att köra på den här kärran. Dock så ska man ju även ha en bil som du får ha 2 ton bak på kroken på och de växer väl inte på träd. Våran Volvo V70 D3 får precis med nöd och näppe dra en Volvo 240 på den här kärran när vi har den bakom. Då har vi e-behörighet både jag och min fru och förhoppningsvis min son snart här med. Så det ska man ju tänka på om man köper en kärra. I alla fall, vad får du lasta på kärran och får jag ens dra den lasten bakom min bilen man har tänkt att använda. Och vi drar ju typ 90% Volvo 240 bilar liksom. Eller åt det där hållet. Så den här passar perfekt till vårt ändamål. Priset, när vi köpte den här kärran för 3 år sedan så kostade den 36 500 kronor. Och ska man använda den i sitt företag eller man har en firma så har man ju även lite moms man kan lyfta på en sån här kärra. Sen har jag ju lite mer uppgifter på det här pappret men jag tänker att skulle ni vara intresserade av en sån här Ansems AMT 2000 så får ni gå in på deras hemsida och kika. Det finns hur mycket tillverkare som helst på sådana här kärror. Vårat köp föll på priset och att den här fanns hemma i lager i Habo där vi bor. Så vi slapp liksom åka 35 mil för att åka och hämta en kärra och priset var helt okej tycker vi för vad man får. Så 36 500 kronor för 3 år sedan. Och ni ser att jag har tagit av ett hjul på släpkärran här. Det är för att ni ska kunna ta en liten titt i hur det ser ut här. Det är vanliga trumbromsar och sen en fjädring av någon torsionstyp. Inga konstigheter här. Det är väl så här det ser ut på de allra flesta kärrorna. Jag tänker att vi delar upp det som med bra saker och med dåliga saker. Och så kan ni ta med er de dåliga sakerna när ni tittar på en kärra ni ska ha sen.
att de dåliga sakerna inte finns på den kärran ni tittar på. Men de bra sakerna är att kärran bara väger 350 kilo ungefär. Och trots att det är boggehjul på så knuffar man med lätthet omkring den här kärran helt ensam. Även om du ska flytta kärran 100 meter bort så är det inga som helst problem att putta på den här själv. Så en sak som är bra är att den är väldigt lätt att flytta omkring själv trots att den är dubbelaxlig. Det är väl en smaksak, men en positiv sak är att den är just dubbelaxlig. Jag gillar det, de står stabilare och det går bättre på vägen överlag tycker jag, men det är nog upp till var och en. Om köpet hänger på om det ska vara enkelaxlig eller tvåaxlig så hade jag inte hängt upp mig på det, utan nu var just denna dubbelaxlig och det blev så, och bra för mig tycker jag. En positiv sak på den här kärran tycker jag, det är de här lyserna som sitter på. Jag vet inte vad det är för märke och tillverkare på just de här lyserna, men de här har fungerat bra och vi är inne på 3:e året här nu och den har för det allra mesta stått utomhus och hittills har vi inte behövt byta några glödlampor på den här kärran. En positiv sak är att det är ett durkaluminiumgolv i hela biltransporten och ingen sån här formplyfa som det ligger i vissa. Och positivt är att det är spännhål i golvet och även i sidorna här. Väl tilltaget. Så det tycker jag är positivt. En positiv sak är att stänkskärmarna på kärran är riktigt ordentligt tilltagna och det är inga som helst problem för mig som är lite över 100 kilo att stå på dessa. När man kanske står och lastar och man behöver upp någonting på taket på bilen som står på kärran så är det gött att kunna gå uppe på här. En positiv sak till är de här spännöglorna på utsidan här, att de går att flytta omkring lite ut efter som man vill ha det. Och att det finns olika spännmöjligheter på utsidan och på insidan i durkgolvet, och insidan på lastlämmarna gör det säkert på de allra flesta biltransporter, men jag tycker det var bra planering på den här kärran. En bra sak tycker jag är förvaringen av de här ramperna här bak. Jag har lånat andra biltransporter då de här ramperna har förvarats liksom fritt på undersidan här, och speciellt på vintern när man kört så är det fullt med fastfrusen sån här slushy eller sörja på hela ramperna, men här sitter faktiskt ramperna liksom lite skyddade. Lite mer skyddade i alla fall. Det stänker inte så mycket snö på dem här inne. Och luckan och låset tycker jag också känns som en bra lösning. En bra sak är även de här lastramperna som följer med. Väldigt rejäla. Vi har inte haft några som helst problem med själva rampen. Så de här känns som bra grejer. Och så går vi vidare med saker jag kanske inte tycker är så jättebra. En sak som inte är så jättebra på den här kärran, det är det här stödhjulet och hela den här infästningen till stödhjulet. De flesta stödhjul ser ut så här med en pressad plåt liksom som håller det, men detta känns som att detta är lite väl billiga grejer. Det flexar väldigt i det här själva fästet som håller stödbenet. Så har du en bil lastad på den här transporten så är du nästan dömd att försöka flytta den här kärran själv. För hjulet vill inte snurra och hela stödbenet vill vinkla sig och vika sig. Så det är en sak som inte är så jättebra. Dock är det bra att det är väldigt lätt att byta ut den här till en bättre modell. Eller i alla fall en betydligt grövre modell, så slipper man ju det här problemet. En sak till som inte är så himla jättebra på den här kärran, det är den här vinschen. Den fungerar och gör det den ska, så det är väl förmodligen därför de har satt på en sån här vinsch. Men den är väldigt billig, den är väldigt omständig att använda.
du har ingen frikoppling på den här, så du kan inte frikoppla den och bara springa ut med linan, utan du får stå och linda. Så man får veva för hand så här samtidigt någon står och håller vajern spänd, och nästan hur stark man än är så lyckas man inte få fart på det här så att man kan dra ut vajern. Så det är ett himla vevande varje gång man ska lasta av och på någonting. Men även vinschen går att byta ut i efterhand när den här har gjort sig förverkad, eller om man vill byta till en bättre. Men vinschen som sitter på, inte sådär jättebra. Och vi har inte kommit så speciellt långt på kärran innan vi stöter på nästa grej jag inte tycker är sådär jättebra. Och det är den här låsningen och kopplingen här. Den är väl fettad och insmord den här, men oftast är det ett himla strul när man ska låsa fast den här på en dragkula, att få den här gröna låsningen att titta upp på. Och man vill ju vara väldigt säker på att det verkligen är låst, så man får krypa in under och titta så att den här låsklacken verkligen har nypit om på undersidan på dragkulan. Så den här är inte heller sådär jättebra. Och samma problem när man ska koppla av. Man kan få hålla på här väldigt länge, rackla fram och tillbaka innan liksom låsningen släpper. För att oftast när du hissar av kärran så lyfter du med hela bilen, och det kan vara ett problem att få av den här ibland. Så den här kommer vi också byta ut här framöver. Med på trailern sitter det som 2 stycken stoppklossar, en på den här sidan och en på andra sidan, som man kan sätta fast i kärran här i de här hålen och bromsa en bil när man till exempel står och lastar. Och om jag ska vara helt ärlig förstår jag inte ens varför de har satt på de här på kärran, för att det är av sån väldigt dålig kvalitet på plast. Det räcker med att en vuxen man trampar till hårt på den här plasttrekanten så är den förbrukad och går paj. Så detta var en stor fail. Det bara sänker hela intrycket på kärran. De kunde lika väl ha skitit till och satt på de här. Och tyvärr så har jag ingen att visa upp. Men tänk er en sån här kaffekopp. Ni får en sån här gratismaskin när man tar kaffe. En sån mjuk. Så var de typ. Extremt viktigt på den här kärran i alla fall, det är att när man har öppnat luckan till för att ta ut ramperna, så är det väldigt viktigt att man stänger luckan och låser den. Hänger luckan ner så här och kärran tippar neråt, så går luckan sönder och man kan få problem att lasta med sig rampen hem. Då kör vi nästa 2 dåliga saker, och det är faktiskt så pass dåligt att det kan vara rent livsfarligt. Och en sak som är så pass dåligt att vi faktiskt har slutat använda dem helt för att det är rent ut farligt, det är de här stödbenen. Johan han höll på att bli av med både en arm och en hand, och jag fick en trasig bil. Och de här stödbenen drar man ut så här och så fjädrar de tillbaka, så du kan ställa de här lite som man vill. Så de här ska ju vara nere. Och så får man ju ha antingen någon träklas under här, eller så får man ju höja fram på kärran tills de här stödbenen tar i backen, så att man kan lasta en bil utan att behöva ha den kopplad bak på kroken. Så här står nu kärran. Vi kanske har puttat in den här långt in på ett industriområde eller ner någonstans för att komma åt någon bil man vill hämta. Vi har dragit i handbromsen på kärran, vi har satt i stödbenen, och vi är så redo det går att börja vincha upp och lasta en bil på här. Och det här nu, något väldigt dumt händer. Nästan varje gång vi har försökt oss på den här modellen, det är att de här kollapsar. Av någon anledning när det blir last på här så vandrar den här ut. Liksom, den åker ut och de åker upp, och kärran
åker rätt ner i backen här. Och du kanske sitter under här och du får titta om det går rakt eller om någonting tar i. Och det kan ju gå riktigt jädra illa. Du kanske står här med en fot under och när den här kollapsar ner och med en bil på så har du inte en tå kvar. Så de här har vi slutat använda helt, utan vi har helt enkelt med oss en liten domkraft i bilen. Och så hissar vi en domkraft under här. När vi så lastar någonting som är, när inte kärran står kopplad på en bil. Hänger den bak i dragkroken på bilen så är man inte lika mycket behov av de här stödbenen. Så då brukar vi skita i dem helt och hållet och det har fungerat bra. Här kommer nästa stora problem med den här biltransporten. Om ni tittar på hur ramperna ser ut och hur infästningen till ramperna ser ut så är det ju bara en liten klack här som man lägger i. Väldigt smidigt. Det är ju inte en chans liksom att den skulle ramla av ren gravitation neråt här liksom, utan här ligger den riktigt bra. Problemet är när man väl så lastar. Och speciellt när man i många fall så lastar en bil som har stått länge. Man kanske behöver tvinga eller släpa ut den ur en laggård. Kanske behöver vincha upp bilen på kärran liksom och stå några stycken och putta på samtidigt. Det är ofta så det ser ut när man ska åka och hämta en gammal bil. Men precis i de situationerna händer det här. Och detta kan ske i 2 olika scenarion. Om detta nu är framhjulet som kommer, det rullar väldigt trögt, det kanske är låst, kanske inte rullar alls. Och man vinschar upp bilen eller det går trögt. Och det som händer är att hela rampen trycks så här. Så drar man med sig hela rampen upp på kärran för att hjulet inte snurrar. Och samma problem uppstår även om du vinschar upp bilen och framhjulen rullar på jättelätt. Men när bakhjulen rullar upp på kärran så här så liksom är de fastlåsta och de trycker med sig rampen framåt. Och desto mer du vinschar, desto längre drar du med dig rampen upp. Och när du kommer till ett specifikt läge här så har du kilat fast rampen emellan kärran, tröskeln på bilen och backen. Och där kan det bli jobbigt att få bort den här rampen sen. Och nu står vi inomhus på ett platt betonggolv under optimala förutsättningar. Men väldigt många gånger när vi så lastar en bil på de här så har man inte de här förutsättningarna. Och ofta så vill den här delen av rampen liksom ligga i luften. Och när du kör upp med bilen på här så blir det tryck på här bak och då reser sig rampen upp så här, så de brukar stå upp i luften så här när man har vinschat upp en liten bit. Och sen så när hjulen liksom går av den här och det skumpar till så ramlar de av och ner på backen och så hänger bilen på underredet här. Väldigt dumt. Här till exempel håller vi på att lasta en bil och nu när bakhjulet kommit på bakrampen så lyfter den rampen ur sig. Och här är det väldigt lätt att när rampen kommer ner igen att den ramlar av från kärran och så har man stora problem. Men i det hela så är tanken god, men det blir liksom ett inbyggt ett designfel i det här. För ska du prompt använda stödbenen som man naturligtvis bör göra så är de ju inte justerbara på något sätt utan du kan bara fälla ner dem. Och när de här väl har kontakt med marken så finns det nog ingen bil jag har kört i alla fall som har en dragkrok som är så hög att kärran fortfarande kan stå på bilen helt enkelt när du ska lasta. Vi ska veva ner den här igen så den går i marken så ska vi mäta.
Och när stödbenen är i backen så har vi goda 70 cm upp till ovansidan på dragkulan. Så att sammanfatta lastproblemet med ramperna här nu för att undvika några frågetecken är ju att ska stödbenen användas och vara i backen, i alla fall på sånt här plant golv vi står på nu, så behöver vi hissa upp kulan så vi står 70 cm upp. Då ligger stödbenen i backen och vi får en väldigt fin lastvinkel. Enda problemet här egentligen är ju att stödbenen inte fungerar. Och när de väl har hoppat ur och rampen har lossnat och det står en bil hängd uppe på här, så har man stora problem. Och det har hänt oss ett par gånger. Och händer det på fel ställe så blir det ju ståendes. Du får ju ringa en bärgare liksom, eller någon kranbil eller något och försöka lyfta av bilen för att du får inte bort ramperna sen. Men allt det här är fel som går att åtgärda och jag ska fixa det här vart det lider. Så, och jag ska inte bara stå och babbla på, utan detta var bara en video jag gjorde på ren improvisation här nu, för att jag skulle egentligen monterat på en elvinsch här nu, för att nu är vi så trötta på den här vinschen. Så det är vad jag skulle göra och så gjorde vi den här videon istället. Nu ska jag slänga in ramperna och så ska vi montera på den här vinschen, men det tar vi i ett annat avsnitt. Har ni några frågor om kärran eller någonting, skriv dem i kommentarerna så ska jag försöka svara. Ha det gött! Långt in i skogarna, någonstans i Haboland.